till frisyn igen. Kolla mig i spegeln, det är samma gamla syn igen. Bokar en kopp te och bläddrar genom skvallerpressen. Tänker att de orkar med men faller själv för frestelsen och talar ut. Jag talar ut. Okej. Många, många tusen, tusen lappar senare. Nya bröst och läpparna är botox förorenade. Huden känns nu lenare och ansiktsdragen renare. Ringer upp till CEO och hör tjena tjenare och talar ut. Jag talar ut. Okej. Har jag chans på dig? Du kanske har chans på mig. Jag minns sig. Är det denna vecka jag är kär i dig? Eller är det slut? Har vi redan sjungit ut? Jag har faktiskt ingen koll, men nu vill jag göra porr. Ja, nu vill jag göra porr. Jag söker lite tröst, så jag talar ut. Jag köper fina bröst, så jag talar ut. Jag känner mig så kränkt, så jag talar ut. Jag har inte riktigt tänkt, men jag talar ut. Jag söker lite tröst, så jag talar ut. Jag köper fina bröst, så jag talar ut. Jag känner mig så kränkt, så jag talar ut. Jag har inte riktigt tänkt, men jag talar. Naken chock, sexattack och kåtrock. Kändis visar penisen för småbarn i sin morgonrock. Flickvännen får stock av kollegan, kulturkrock. Det här är blott ett axplock dock. När ni hänger ut, folk som inte talat ut. Snälla, finns det ingen slut? Vilket jävla avlopp. Snälla, finns det ingen stopp? Stoppa pressarna, det här har nyss kommit in. Om man vinklar storyn rätt kan man nog få spin. Om jag räknar på det rätt kan vi nog få in ännu mer pengar till vår kista som är pengasten. Och typ ta en paparazzi-bild. Och blir den inte bra, photoshoppa till din bild. Vi har inte riktigt tid att kolla alla fakta. Och som chef var det här ett svårt beslut att fatta. Det vore trist om vi hamnar i en twist. Men löpsedeln blev så underbart bra till sist. Kungahuset rasar över himannens modemiss. Jag söker lite tröst, så jag talar ut. Jag köper fina bröst, så jag talar ut. Jag känner mig så kränkt, så jag talar ut. Jag har inte riktigt tänkt, men jag talar ut. Jag söker lite tröst, så jag talar ut. Jag köper fina bröst, så jag talar ut. Jag känner mig så kränkt, så jag talar ut. Jag har inte riktigt tänkt, men jag talar ut. Metod hjälper dig att gå ner i vikt. En liten biverkning dock, man får hjärtsvikt. Man kan tappa lite hår och må dåligt. Men vill man vara fin så måste man väl tåla lite. Vi kanske borde göra dokusåpa. Stoppa massa tjocka i ett rum att skriva hockeylåtar. Och plocka in svartling, det här blir jävligt stort. En dvärg och två nunnor som får spela kort. Eller nej, vänta, det där är fan redan gjort. Jag söker lite tröst, så jag talar ut. Jag köper fina bröst, så jag talar ut. Jag känner mig så kränkt, så jag talar ut. Jag har inte riktigt tänkt, men jag talar ut. Jag söker lite tröst, så jag talar ut. Jag köper fina bröst, så jag talar ut. Jag känner mig så kränkt, så jag talar ut. Jag har inte riktigt i gryningen, fixar till frisyn igen. Kolla mig i spegeln, det är samma gamla syn igen. Bokar en kopp te och bläddrar genom skvallerpressen. Tänker att de orkar med men faller själv för frestelsen och talar ut. Jag talar ut. Okej. Många, många tusen, tusen lappar senare. Nya bröst och läpparna är botox förorenade. Huden känns nu lenare och ansiktsdragen renare. Ringer upp till CEO och hör tjena tjenare och talar ut. Jag talar ut. Okej. Har jag chans på dig? Du kanske har chans på mig. Jag minns sig. Är det denna vecka jag är kär i dig? Eller är det slut? Har vi redan sjungit ut? Jag har faktiskt ingen koll, men nu vill jag göra porr. Ja, nu vill jag göra porr. Jag söker lite tröst, så jag talar ut. Jag köper fina bröst, så jag talar ut. Jag känner mig så kränkt, så jag talar ut. Jag har inte riktigt tänkt, men jag talar ut. Jag söker lite tröst, så jag talar ut.
Jag köper fina bröst. Och jag talar ut. Jag känner mig så kränkt. Så jag talar ut. Jag har inte riktigt tänkt. Men jag talar ut. Naken chock, sexattack och kåtrock. Kändis visar penisen för småbarn i sin morgonrock. Flickvännen får stock av kollegan, kulturkrock. Det här är blott ett axplock dock. När ni hänger ut folk som inte talat ut, snälla finns det ingen slut. Vilket jävla avlopp, snälla finns det ingen stopp. Stoppa pressarna, det här har nyss kommit in. Om man vinklar storyn rätt kan man nog få spin. Om jag räknar på det rätt kan vi nog få in ännu mer pengar till vår kista som ett pengasten. Och typ ta en paparazzi-bild. Och blir den inte bra, photoshoppa till din bild. Vi har inte riktigt tid att kolla alla fakta. Och som chef var det här ett svårt beslut att fatta. Det vore trist om vi hamnar i en twist. Men löpsedeln blev så underbart bra till sist. Kungahuset rasar över hivmannens modemiss. Jag söker lite tröst. Så jag talar ut. Jag köper fina bröst. Och jag talar ut. Jag känner mig så kränkt. Så jag talar ut. Jag har inte riktigt tänkt. Men jag talar ut. Jag söker lite tröst. Så jag talar ut. Jag köper fina bröst. Och jag talar ut. Jag känner mig så kränkt. Så jag talar ut. Jag har inte riktigt tänkt. Men jag talar ut. Jippie, ny metod hjälper dig att gå ner i vikt. En liten biverkning dock, man får hjärtsvikt. Man kan tappa lite hår och må dåligt. Men vill man vara fin så måste man väl tåla lite. Vi kanske borde göra dokusåpa. Stoppa massa tjocka i ett rum att skriva hockeylåtar. Och plocka in svartling, det här blir jävligt stort. En dvärg och två nunnor som får spela kort. Eller nej, vänta, det där är fan redan gjort. Jag söker lite tröst. Så jag talar ut. Jag köper fina bröst. Och jag talar ut. Jag känner mig så kränkt. Så jag talar ut. Jag har inte riktigt tänkt. Men jag talar ut. Jag söker lite tröst. Så jag talar ut. Jag köper fina bröst. Och jag talar ut. Jag känner mig så kränkt. Så jag talar ut. Jag har inte riktigt...